Lennart har alltid varit en samlare. Det första han samlade på var kottar. Och det var början på en livstid av samlande. Nu är Lennart 70 år gammal. Och för att uppleva lite spänning i sitt liv har han börjat samla på en sak ingen annan har samlat på förut. Det han samlar på är egentligen ganska riskfyllt. Men Lennart sa till sig själv att nu är det dags att göra någonting riktigt spännande innan han går ur tiden. Buster! Buster, vad är det? Kom hit, Buster! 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 Tjofsan! Tjofsan! Ursäkta, har du sett min lilla hund springa omkring här? Nej, men snälla, har du sett henne? Hon är min bästa vän. Men du verkar ju vara en sån trevlig man. Om du ser henne så kan du ju ringa till mig. Jag vet inte vad jag ska ta mig till utan tjofsan! Thank you.
aldrig jag skulle få se dig igen. Nej, men där är ju du. Är det du som hittar min lilla ögonsten? Åh, tack. Jag vet inte vad jag hade gjort utan dig. Mm. Vilken man. Jag bjuder på kaffe. Jag vet ett kafé nere vid vattnet. Kom. Från det ögonblicket slutade Lennart att samla på saker och han började istället samla på Isabella. Han samlade på allt som hade med henne att göra. Hennes historier, sättet hon steker korv på så att den blir så där alldeles perfekt och hur hon brukar ta tag i hans arm när de går genom parken. Han samlade på ögonblicken när hon alltid log mot honom innan hon slumrade till i fåtöljen. Och han samlade på alla gånger hon kallade honom sin rara man. Och det blev hans allra värdefullaste samling.